Du som har en Chromebook kanske föredrar att använda Google Dokument när du skriver. Det är helt okej, det är ditt val, men det är två saker du behöver veta. För det första, högskolans mall för examensarbete är inte anpassad för Google Dokument och vi kommer troligen inte kunna ge dig support om du kör fast. Och för det andra, det är viktigt att du går rätt väg när du hämtar ditt arbete för att lämna in det. Speciellt om arbetet ska granskas via original. Den vägen du ska gå är via arkiv och ladda ner. Och här kan du antingen välja att hämta som Word eller att hämta som PDF. Men du måste alltså hämta PDFen via ladda ner. Inte välja att skriva ut som PDF, för det är den vägen som kan ge problem i original. Och slutligen ett tips. Fundera över möjligheten att använda Word online istället. Tyvärr kan den också krångla en del med högskolans mall för examensarbete. Men där får du ditt arbete i rätt format och det gör det mycket enklare att fixa till om det är några små problem som behöver fixas innan inlämningen.